Okej, nu kör vi hörni. Jag ska göra köttbullar. Och inget kött, utan vi ska göra veganska helt enkelt. Och jag ska göra dem råfod också. Det här är någonting som jag har gjort liksom säkert 8 år nu i min familj. Och alla älskar dem, till och med släkten. Alltså de som typ är vana att äta vanligt kött. Så nu kör vi helt enkelt. Jag är så taggad på detta, jag har verkligen längtat efter det här. Det här är liksom höjdpunkten på julafton. Så vi börjar lägga ner alla ingredienser i matlådan. Så att jag har 2 dadlar, jag har 2,5 deciliter selleri och jag har 2,5 deciliter morötter. Så det lägger jag ner i min matledare. Och sen så har jag också 2,5 deciliter solrosfrön. Fast det här är faktiskt bara 2 deciliter, för att jag sparar 1,5 deciliter här som jag kommer i sen. Bara för att kunna få lite så här, ja, men lite så här nice textur liksom. Så att det åker också ner här. Och sen kommer lite kryddorna då. Det här är liksom, det här är the secret. Så att här har vi kryddpeppar. Det är mycket kryddpeppar. Men det ska vara mycket kryddpeppar också. Så det sätter smaken på det här liksom. Så att det smakar så här härligt jul. Och så är det muskot och lökpulver också. Så att det kör vi också ner här. Så. Och sen för att få lite god sälta och lite umami och lite det här. Ja, men typ det som man brukar, vad ska man säga, lite så savory feeling liksom. Det är soja. Och här kan man använda vanlig salt, men jag rekommenderar att ha soja. Vill man inte ha soja så kan man ta, jag har i min bok Nordisk råfod, ett substitut till soja som man gör själv. Som smakar väldigt lik, som också ger så mycket umami. Så att min bok Nordisk råfod, jag länkar den där nere. Kan ni kolla in det? Så att då ska vi se, det var det. Enkelt, lätt som en plätt. Så att då ska jag ha locket i min maskin. Och så ska vi köra igång matledaren. Så att det här ska alltså då bli så finfördelat som bara jag får. Så nu kör vi! Ja, och alltså du behöver ju liksom stanna maskinen ibland så här bara för att putta ner lite på kanterna. Det åker alltid upp lite så, sen så kör man det igen helt enkelt liksom så. Typ så. Så, och är man en riktig saltmaja så kan man ha lite salt här i. Men jag tycker att sojasåsen den räcker liksom. Så att nu ser det ut så här. Och om man ska steka de här köttbullarna, vilket jag vet att en del gör. Så kan man med fördel ha i typ 2 matskedar linfrön eller 1 tesked psylliumhusk också. Så att det binder upp vätskan lite så att det är lite lättare att rulla dem och sådär. Men alltså jag brukar köra min torkugn, jag tycker det blir rätt så bra bara att köra så här. Och man sparar mycket näring när man inte steker dem också. Det blir lite mer näring och så. Men har man ingen torkugn kan man köra vanlig ugn, som sagt. Det är lite bättre kanske. Men det går jättebra. Så att de kommer vara i torkugnen typ så här 5-6 timmar på 42 grader. Kan köra högre temperatur, går lite snabbare. Man förlorar lite näring och så vidare och så vidare. Men alltså, gör som du vill. Det här receptet är bara så bra. Det är bättre än alla köttsubstitut som finns. Och också bättre än kött. Ja. Så att nu kommer jag att forma detta till köttbullar. Eller göttbullar. Men vet ni vad? Innan. Kommer ni ihåg att jag la undan lite solrosfrön? De ska ju ner här också. Och kommer ni ihåg att jag kanske sa att jag skulle ha lite lök också? Fin hackad lök. Det ska också ner här. Men, vet ni vad? Jag ska inte köra matbredan. Jag ska bara blanda runt det här. För att man vill liksom ha den här texturen, ni vet, liksom de här bitarna. Ska ni bjuda till barn och sådär, alltså ni vet. I alla fall, alltså jag hade kompisar när jag var liten. Alltså barn, som var så här. De vill inte äta saker som hade lökbitar i sig av någon anledning. Så då kanske du ska skippa löken om du ska, ja, om du har kräsna barn liksom. Men det blir väldigt gott att ha de här små lökbitarna i. Så som ni ser, jag gör liksom bara, rör bara runt här. Så det blir lite textur i det. Det är riktigt nice faktiskt. Så att, yes. Och jag menar, det här, det är väldigt enkelt recept. Ska du göra till många personer som jag gör nu. Det här blir 40 köttbullar. Alltså, det är inte så himla kul att bara stå själv och rulla allting. Ta in familjen till köket. Ha kul. Skapa tillsammans. Och rulla tillsammans. En gör det, en gör det, en gör det. Sätt upp stationer för hela julbordet. Det är inte mer att en person ska stå och göra allt. Ha kul tillsammans. Sätt på lite musik. Shaka loss. Bort med det här som kallas julstress och allting. Julen ska vara kul. Julen ska vara mysig. Julen ska vara liksom att vi samlas och träffas tillsammans. Och bara liksom. Alltså vi är lediga. Det är semester liksom. Det är inte någon så här, ja men vi ska inte vara stressade på vår semester, eller hur? Vi ska bara ha roligt. Och slappna av lite, alltså. Sen när det väl är julafton, sitter inte bara liksom, alltså framför tvn.
vid köksbordet, alltså ha långa middagar såklart, men reser upp. Den här granen som ni har där i vardagsrummet, den står ju inte bara där liksom. Alltså de här åker ner ögonen, men jag tänkte jag skulle se julig ut. I alla fall. Alltså den står ju inte bara där. Den ska ju alltså dansa runt den, ha kul. Har ni min julgran? Ja, men var kreativa. Det finns äppelträd där ute kanske. Dansa runt ett äppelträd. Det är ju jättenice liksom. Hela de fina äppelträden vi har liksom. Ha kul och spela spel, se till att ni rör på er, gå ut, ha en promenad. Alltså visst, det är kallt, det är mörkt och bla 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 bla. Men ni kommer ju må så mycket bättre när man sitter inne liksom. Och ja, nej men julen ska vara avslappnad, den ska vara kul, ingen ska vara stressad. Gör saker tillsammans, testa nya saker. Allting behöver inte se likadant ut år in, år ut. Även om vissa i familjen kanske förväntar sig det liksom. Säg, men nu ska jag göra det här, testa det här liksom. Bjud in. Och är det så att folk vill ha sitt gamla vanliga, men gör två olika saker liksom. Så va, det är mina tips i alla fall. Och hörni, alltså chilla lite med disken. Alltså den här matbäran, visst den behöver diskas, men jag ska vara smart nu. Jag ska göra korv, prinskorv. Och efter det här, alltså inte riktiga korvar då, utan rawfood prinskorvar såklart. Så jag menar, det är lite, alltså det är lite onödigt att diska emellan. Så att jag lämnar den där. Och det är också så här bra grej när man gör mycket samtidigt då liksom. Att man, ja men att man bara kan liksom, ja, använda samma grej utan att diska allting emellan liksom. Det är det som är så bra när man kör liksom råfod och även mycket så här veganska grejer. Att det inte liksom, det är inget snusk liksom. Utan det är väldigt enkelt liksom. Så att som ni ser det här, jag rullar ju inte ens köttena. Jag står med sked liksom. Det här är ju så enkelt, det går ganska snabbt faktiskt. Sen kan man ju liksom piffa till dem lite och få dem lite snyggare och så. Men det är skärmigt när de inte är helt runda. Det är ingen som bryr sig. Och det är bara liksom, det blir faktiskt snyggare än man tror när de väl är klara. Även fast man inte har stått och rullat dem helt perfekt. Så att det kan se lite hemmagjort ut. Allting behöver inte vara så himla perfekt hela tiden. Utan huvudsaken är att det är gott. Och alltså det här, det är riktigt gott. Och nu undrar ni kanske när jag sa prinskorv. Vadå prinskorv? Vadå liksom, alltså vad är det? Det är så att jag har en e-bok, råvegansk, klassisk råvegansk julmat heter den. Och den laddar du ner på payhip.com/råveganse. Och då laddar du ner den e-boken där och så har du massa julrecept. Du har prinskorv, du har köttbullar, du har Jansson, raw food, Jansson. Och du har rödbetssallad, sån här klassisk kräm, ni vet. Du har tips på hur man gör, eller tips, du har recept på hur man gör egen senap. Klassisk rödkål som inte är kokt men som smakar som kokt. Jag har långkål, jag har vörtbröd och sen så alla efterrätter, lussebullar, pepparkakor. Även julmust har jag recept på i den e-boken också. Och alltså den är jättebillig just nu så det är bara att gå in och ladda ner den. Så kan du få ett fantastiskt gott julbord, fantastiskt god glöggfika, jag har recept på glögg också, gud. Ja, alltså det är så mycket och godis, alltså knäck, ischoklad. Du har allting i den boken som man behöver inför såna här härliga liksom högtider. Så att gå in och ladda ner den. Så ja, men det blir alltså nice. Men det här köttbullreceptet, det har du ju i stort sett fått där. Så att, just det, jag tror jag sa alla ingredienser, hur många mått det var löken, när det är fyra matskedar där. Finhackade jag inte sa där. Och en handelsliter solrosskön som jag lade efteråt då. Så 2,5 liter solrosskön totalt. Men jag har det här receptet skriftligt på min hemsida också. Jag lade upp det för många år sedan. Som sagt, det här är ett välbeprövat gammalt recept som jag har gjort så många år liksom. Så att ja, det bara håller in år ut och år in liksom. Alla älskar det. Bara testa det. Man behöver inte köpa någonting för det här smakar så mycket bättre. Så här har vi det liksom. Det är så enkelt. 5-6 timmar i torkugnen hade jag och man vänder ungefär typ så här 1-2 gånger någon gång däremellan. Så att liksom det inte blir klibbigt på undersidan utan att de verkligen får torka runt om. Så. Om man inte steker dem eller om man inte har dem i ugnen, alltså bara testa och gör dem, de är så goda. Och det som är så bra är att man inte blir så här tung i kroppen liksom. Man blir lätt och härlig i kroppen så man orkar göra saker. Så man behöver inte liksom äta sig så man sitter i matkoma. Det är inte hälsosamt att äta sig liksom så man blir övermätt. Det är bättre att man, om man har mycket mat, att man äter så man är så här behagligt mätt, man äter långsamt, njuter efter varje tugga. Får man rester så är det fantastiskt, man behöver inte sitta och proppa i sig mat liksom. Och
liksom bara känna typ att man har den här lätta känslan i kroppen, ni vet. Det är det som är så skönt när man inte har liksom typ så här tunga grejer och så. Massa tung lagad mat, ni vet, eller till och med animaliska produkter. Utan att man håller det växtbaserat i alla fall. Och när man har det råfoder, alltså man får sån energi. Man vill bara ut och leka liksom. Springa ute i snön eller dansa runt julgranen. Spela roliga spel, alltså bara ha kul liksom. För det är det som julen handlar om. Att umgås med nära och kära och ha roligt. Så att jag tycker verkligen att du ska testa de här no meat köttbullarna till jul i alla fall. Och sen så kollar du in resten av mina recept här i min e-bok också. Så himla goda. Så att jag önskar er en god jul. Så ses vi till en annan video. Ha det så bra. Hejdå!